things in life are made, they can really make you mad. Other things just make you swear and curse. When you're chewing on life's gristle, that grumble, give a whistle. This will help things turn out for the best. And always look on the bright side of life. Always look on the light side of life. When you're feeling in the dumps, don't be silly chumps. Just burst your lips and whistle. That's the thing. Forget about your scene. Give the audience a grin. Enjoy it. It's your last chance and out. So always look on the bright side of life. Just before you draw. Inte lätt att vara Djurgårdsfans. Alltså, det är inte lätt att vara Djurgårdsfans. Alltså, Sverige har varit fans av det också. Alltså, jag bara ligger i hela branschen. Alltså. Nej, de är nog trötta på den ramsan där. Ja, det jag blev rätt trött på den också. Jag tror de sjöng i 10 minuter. Till slut så tappade den liksom. Det sjungs och sjungs. Alltså, när man börjar sjunga så hörs det. Alltså, förstår du vad jag menar? Fansen provocerar oss också. Det är när de står och sjunger och fortsätter och fortsätter och fortsätter. Provocerar man människor så till slut så kan de tappa det. Så funkar livet och så är det. Men om de inte sjungit en ramsa så hade det inte blivit något. Så jag vet inte hur det är. Men så är det. Blir man provocerad så... Nothing will come from nothing, you know what I say?